Alexander Franssons kompispris har delats ut precis utav Alexander Fransson själv och fått ta emot priset utav Alexander då, som är en IFK-spelare. Hur kändes det? Jättebra. Ja, det var kul. Är det en idol? Ja, kanske. Ja, men det här kompispriset, det röstas ju fram utav laget då och ni fick lika många röster så. Vad säger ni om att få priset då, att vara en bra kompis helt enkelt? Nej, men det är väl kul att laget tycker att man är bra. Det är viktigt att vara en bra kompis, va? Ja. Och för pojkar 05, där var det hela laget som fick priset som ni röstade fram. Hur kändes det då? Det är inte så dåligt heller. Nej, det var väl ganska så här, alltså vi blev samsamlade. Det var ingen som det var arg någonting. Nej. Men att vara en bra kompis för er, vad innebär det för dig? Alltså laget blir väl bättre och vi spelar bättre, så det är ingen som blir arg på den andra listan. Nej. Vad säger ni tjejer, hur viktigt är det att vara en bra kompis på plan och utanför plan också? Ja, men det är viktigt så alla känner sig trygga. Och vad säger du? Ja, jag tycker man. Du tycker det är med, ja. Ja, ska ni ta någon autograf av Alexander nu också, den sen kanske? Ja, kanske. Och ni måste ju berätta om bollen som ni håller här nu. Det är massa namn på dem. På den. Det är så pass, ja. Häftigt. Vad säger du om det? Ja, det är bra. Ja, grattis. Tack.